finns Pong, här har ni mig, där har ni Ulf, där har ni Bengt. Ja, god dag, välkomna till Hallå finns Pong. Idag ska vi börja med en ny tävling som ni kan skicka in era svar till. Det är låtsnack fast i tv-form och det är a cappella Mois låtsnack. Så vet ni vilken låt det här är, så skicka in den till Ulf Bengt. Ja, vet ni svar på det, så skicka in den till Bengt igen. Nu över till musikhörnan. Ja, då är vi här i musikhörnan. Och nu en liten intervju med trubaduren Snurf Balder. Vad är det som är så speciellt med dig, Snurf? Ja, jag har inga händer. Jag var ute och gick en dag. Båten den hamnade i solen. Ljuset hoppar från gran till gran. Och Bosse hamnar i skogen. Lilla Ulf var ute och gick han med. Skägget han trampade på det. Mustaschen gick av. Ulf kom hem. Hitta pappan i en tvättkorg. Käka upp han.